pen jeg I tøy og sånn. Jeg skal fortelle hva som kommer I Disney-klubben også. For om et lite øyeblikk kommer noe helt nytt, nemlig Disney julegave 89. Og om en halvtimes tid kommer Ole Dole Duffen. Og om cirka en times tid kommer nemlig Davy Crockett. Det han med hatten, vet dere. Apropos hatter. Jeg har nemlig funnet på en helt ny konkurranse I dag. Og den sånn at I løpet av hele programmet, så skal dere finne ut hvor mange hatter jeg har hatt på meg. Og så må dere skrive ned det tallet, og sende inn det I slutten av programmet, og da kommer adressen også. Og et lite tips at denne hatten her, som jeg allerede har på meg, den teller med. Så nå det på tide. Ja, nå kommer den. Disney julegave 89. Og hvis dere ikke så første episode, så kan jeg fortelle dere at det som har hendt, det at det en gutt som heter Krut. Han kommet opp på et hotell oppe I fjellene, og der han truffet Donald. Og han skal jobbe på det hotellet også, og det blir ganske masse kaos og sånn. Bare følg meg selv. Her kommer andre episode av Disney julegave 89. Hur många jultallrikar? Det ska nog vara 20 av de här tror jag. Om jag inte har fått fel information. Nu ska vi se, ska vi räkna dem. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ja, 1, 2, 3, 4, 5 till. Det blir det 10. 10 tallrikar. 1, 2, 3, 4, 5 till. Och då är vi uppe I 15 va? Mm. 1, 2, 3, 4, 5 till. Och det ska bli 20. 20. 1, 2, 3, 4, 5 till har vi där och vi uppe I 25. Ja, men, vänta nu, vad är det här för någonting? Men, Kalle, vad gör du? Jag försöker hjälpa dig. Ja, det är ju bra att du försöker hjälpa mig. Jag är inte bra på det här. Jag är inte någon bra på att vara hotelldirektör, Kalle. Hoppas farfar kommer hem snart. Det är bra. Jag hjälper dig. Jag är hotellexpert. Hotellexpert? Ja, jag kan jobba som servitör, kock, detektiv. Servitör, kock, detektiv. Vad pratar du om? Ja, men titta på det här. Jaha. Så fattar jag. Spana. Och hej. Fantastiskt! Jajamensan, inte nog med det. Jag kock också. Jag kan koka soppa på en spik. Soppa på en spik? Ja, jajamensan. Dessutom har jag tagit kul till det här. Så därför tog jag sklas och pompom på mamset där. Jaha, jag vet vad det Det morot. Ja, men det ju otroligt. Naturligtvis. Du, välkommen till Hotell Bengali. Tack, jag utnämner dig härmed till chefskock på vårt hotell. Du kan börja och laga mat med detsamma. Ja, ja, mat. Oj, det måste vara Konrad här, förstår du. Gästen I ettan. Hallå? Hallå? Hallå, detta är Konrad. Kan du komma ut? Jag kommer! Ja, men det var fint. Ja. God dag. Hallå. Jag lurte på om jag kunde få lite hjälp med dessa koffertarna upp på rummet mitt. Ja, visst. Ja. De ser tunga ut, de här. Ja, det är det. Ja, det är det. Här har vi det. Vad var det? Ja, det är Kalle. Han hjälper till här över jul. Ja, väl. Jaha, finns det med mig? Jag tycker där. Den här blir jättebra. Okej, då kör vi. Posten. Ja.
Nu ska vi se. Vilka väskor han har, tunga. Kalle, kan du komma ut? Posten har kommit. Wow, posten! Ja. Nu ska vi titta vad vi har fått idag. Ja, vänta lite här ska du se. Här har vi fått ett brev från Sverige. Och det kommer från Marcus Holm, Kristina Holm och Stefan Holm. De bor i Gävle. Och de har gjort en julklappsbok till dig. Fint. Nästa brev ska vi se kommer från Mikael Wissendorf Jensen. Och han är 11 år. Ja, han kommer från Danmark, från Köpenhamn tror jag. Eller han kommer från Danmark. Titta! Ja, vilken fantastisk fin du. Den måste vi hålla upp och visa. God jul står det på den. Ja, det står det på ner kanske, men vi ser den. Den kan vi ha på köksbordet där ute kanske. Nu ska vi se vad vi har här. Här har vi från Silje och Lone Jörgensen i Norge. Och de har gjort, titta här vad fint, ett diplom till Ole Dole, doft i knappet som heter Chatte. Och en liten bok till Dolly. Va? Du, apropå matsalsbord här, har du gjort någonting något med maten? Kan du tala om sen när maten blir klar? Är den klar? Vilken chefskock man har fått. Vad säger du då? Lite sur och något väl så och så lite salt. Oj! Det är mycket att göra. Gästerna kommer snart. Du, om du tycker om tecknad film, då tycker jag du ska stanna kvar några minuter tills efter pausen. Då kommer det mer. Hej! Välkommen tillbaka till Disney julegave. Nu blir det lite mer tecknad film, men efter det så ska vi ta närmare titt på dagens vinnare. Häng med! Nu ska vi titta här på de här presenterna igen, eller förslagen på presenter. Det här är från Marcus Holm, Kristina Holm och Stefan Holm. Och de bor i Gävle i Sverige. Titta här, Kalle! Det är du! Ja, visst! Den var fin. Här har vi en... Det här är från Silje och Lone Jörgensen. I Norge och de har gjort det här fina diplomet till Ole Dole Doff och en bok om Dolly. Det var väl fint? Ja. Och här har vi det sista förslaget idag. Det kommer från Mikael Wissendorf Jensen och han bor i Danmark kanske. Ska vi se vad han har lyckats prestera här. Titta här, det är den här stora fina duken. Den måste vi visa upp en gång till. Titta här. God jul står det på den. Den var fin. Ja. Och nu Kalle. Nu, vad ska vi göra nu? Först ska vi berätta om att vi har semifinal på söndagar. Och vad är det på julafton? Precis. Och nu ska vi gå över till våran kalender. Vad är det för nummer idag? Ja just det, nummer 2. Och var har vi tvär på tvåan? Är du med nu? Inte nu. Inte nu. Men nu! Oj, och det är Kajsa Anka. Eller Dolly som hon heter i Norge. Eller Andersine som heter i Danmark. Dagens vinnare får alla en Disneys julegavetröja. Missa inte Disneys julegavetröja.